Då var det dags för uppdatering av modellportföljerna för 2021. Jag heter Jan Bolmesson och driver bloggen Rika Tillsammans och detta är en sammanfattning, en kort sammanfattning av avsnitt 186. Och precis som föregående år så har vi ju ett antal portföljer som är från låg risk, mellanrisk och hög risk. Och de här portföljerna är ju egentligen ett komplement i de tillfällen då man inte kan köra en fondrobot. Så vi har fondrobot, att köra till exempel en fondrobot som Lysa är fortfarande vår stående rekommendation för nybörjaren eller för den som bara vill komma igång och ha ett bra sparande. Men det finns tillfällen då man inte kan köra en fondrobot till exempel när man har sin tjänstepension eller om man är låst, liksom man vill ha pengar i sitt företag eller på något sätt sådant. Och då kan man använda modellportföljer och eftersom vi i föregående avsnitt gick igenom de bästa fonderna 2021, vi gjorde en analys av hur 2020 gick, så är detta egentligen så här, så hur kan vi sätta ihop eh, portföljerna för i år? Och eh, det är extremt få förändringar i år mot År. så att egentligen är det så att om du har portföljerna sen innan så behöver du egentligen inte göra någon ombalansering eller byte utan det största bytet skulle jag säga i år handlar ju om att vi har bytt ut SEB Sverige Index fonden mot en fond som heter Plus Alla Bolag Sverige som är lite billigare och lite mindre fond som gör den då bättre än den här SEB Sverige Index. Sen har vi då delat upp um då, vad heter det, portföljen att vi tar med guld. Så till exempel vår mellanriskportfölj är 50% aktier, 40% räntor, 10% guld och guld är då kanske den mest kontroversiella delen eftersom det är vissa som säger att guld är en sten, den ger ingen utdelning, det blir inte mer av den här stenen, varför ska du ha med det i portföljen? Medan jag argumenterar för att man kan se guld som en värdebevarare, du har bevarat sitt värde i liksom tusentals år. Guld är som en försäkring i portföljen när aktier tenderar att gå ner så tenderar guldet att gå upp. och Sen är det ju så att gillar man inte guld så kan man alltid skippa det och välja då aktier istället. Så till exempel i modellportföljen, mellanriskportföljen, nybörjarportföljen, så istället för att ha 50% aktier, 40% räntor, 10% guld kan man istället ha 60% aktier och 40% räntor istället. Så att det är väl argumenten kring då guld som är den ena delen som vi har i de här modellportföljerna. Den andra delen som, som är lite annorlunda från i år det är att vi lägger större fokus på bankkonto med insättningsgaranti. För idag är så den så kallade riskpremien på räntefonder är så pass låg så frågan man måste ställa sig är så här varför ska jag ta risk för att få en procents avkastning i en räntefond när jag kan lägga pengarna på ett bankkonto med insättningsgaranti och och också få en procents avkastning. Så till exempel i då globala barnportföljen då vår högriskportfölj då har vi valt 80% aktier, 10% bankkonto med insättningsgaranti och 10% guld. Mellanringsportföljen som jag var inne på, 50% aktier, 10% guld, 40% räntor och de 40% räntorna delar vi upp i 20% bankkonto med insättningsgaranti och 20% då AMF Räntefond Mix, en sån här, här räntefond. Så att det är väl egentligen i stora drag så det ser ut. Rika Tillsammans-portföljen som är vår specialportfölj är i princip identisk till hur den var förra året så att det är ingen större skillnad. Den består ju av 25% aktier, 25% korta räntor, som alltså bankkonto, minst 25% långa räntor och 25% guld. Så, och sen precis som föregående år så har vi en ombalanseringsmall, alltså en Excel-mall som du kan ladda ner då riketsammans.se mall 2021 där du fyller i då vilka fonder har du och sen så ger den förslag okej okay, för att använda våra modellportföljer då ska du köpa eller sälja de här beloppen eller den här procent, procentsatserna. Och sen så tänker jag också på många sätt att de här modellportföljerna är ju någon slags basportföljer som man kan utgå från. Att till exempel gillar man, vill man ha en 100% aktieportfölj, ja men då kan man ta vår basportfölj och sen lägga till, liksom göra en mindre förändring. Så att bara för att de här portföljerna passar oss betyder inte att de måste passa dig, utan i avsnittet går vi också igenom i detalj vad är vår kravspecifikation och en av de viktigaste faktorerna för oss är så här kan vi tänka oss lägga pengar i det det ska funka från lång tidshorisont det ska gå i linje med forskningen vi fokuserar på riskjusterad avkastning inte högst avkastning så att man kan göra varianter att vill du till exempel ha lite högre risk i Sverige då kan man välja investmentbolag istället för den breda fond, äh, breda Sverigefonden som vi har valt så att det är helt enkelt det är det är bra portföljer att ta avstamp i. Vi kommer att lägga våra pengar för året i de här eh, som vi inte har i en fondrobot. De går att följa på Nordnet på då Shareville-tjänsten. Eh, och är det så att du har några frågor, för det brukar komma upp en hel del frågor kring det här, så mitt tips är att kommentera på forumet riketillsammans.se forum. Eh, för där har vi haft mycket diskussioner om de här portföljerna. Det var ju till och med någon som skrattade åt det som さて tog det 100 disk, alltså repliker för att komma fram till en portfölj på fyra fonder. Och vi är, vi är så här, ja det gjorde det, men å andra sidan så är detta sjukt genomarbetade portföljer, även om den bara består fyra fonder. För vi har valt ut de fyra bästa fonderna, vi har lagt mycket fokus på hur ska fördelningen mellan dem vara, för att ta en portfölj, bara sätta lika mycket delar. Alltså jag, så här, jag köper tio fonder, lägger tio procent i varje det kan låta logiskt men det är ungefär som att säga att jag vill baka en kaka och jag tar lika mycket av alla tio ingredienserna. Och det säger sig självt att ha eh, liksom lika mycket mjöl som man har salt i en kaka är kanske inte en jättebra idé. Men allt det pratar vi om också i avsnitt 186 om man vill se det längre avsnittet. Exakt hur eh, portföljerna ser ut, vilka fonder det är, vad de kostar eh, etc. Det ser du på Enklast på bloggen. Då går du in på riketsammans.se och sen trycker du på sökikonen och så skriver du in 186 så kommer du direkt till avsnittet och där har du hela listorna och där finns också länkar till forumet där vi har förarbetena eller liksom hur resonemanget och diskussionen när vi har samskapat dem ser ut. Så att tack för att du följer, tryck gärna på prenumerera, på bloggen finns också att du kan prenumerera så att du får ett mail varje gång vi släpper ett nytt avsnitt och det är en sån här ny, ny funktion. Så att tack så mycket och lycka till med ditt sparande.